Vid några tillfällen genom historien kan man ana vändpunkter där grunden läggs till dagens Sverige. En sån vändpunkt är slaget vid Gestilleren år 1210. Vart slagfältet låg omtvistat, men under de senaste åren pekar nya rön på att slagfältet kanske låg utanför Tidaholm i Varvsocken. Men för att förstå varför slaget ens blev av måste vi gå några år bakåt i tiden. Vi startar runt år 1195 efter Kristus. Innan Sverige ens fanns som kungarike stred maktlysta familjer om herraväldet över det som idag är Svealand och Götaland. Här är den erkände kungen över Götalandskapen och Svealand, Knut Eriksson av den Erikska ätten. Kung Knut har 5 barn, Erik, 3 okända söner och dottern Sigrid. Han har styrt landskapen i över 30 år tillsammans med sin högra hand Birger Brosa. Birger är Knuts jarl och har därmed hand om hären. Han bor på sitt stamgods Bjällbo i Östergötland med sin hustru Birgitta Haraldsdotter, frillebarn till den norska kungen. Hon var även tidigare drottning med en tidigare kung innan hon gifte om sig med Birger Brosa. Hon är över 60 år gammal och the grand old lady i Sveriges maktelit. Birger Brosa har 6 barn, Ingegärd, Knut, Filip och Folke, samt Magnus och Kristina som vi inte vet så mycket om. Sonen Filip tjänstgör som jarl i Norge åt den norske kungen. Här är Sverker den yngre. Han har sedan barnsben haft en fristad i det danska hovet då hans far blev mördad av Knut 30 år tidigare. Här har de 2 bröderna Knut den sjätte och Valdemar styrt Danmark med järnhand sedan lång tid tillbaka. Sverker den yngre har gift in sig i den mäktiga Videsläkten med Benedikte Ebbesdotter. Han har därmed Ebbe Sunesson Vide som svärfar, en mycket mäktig storman i Danmark. Sist men inte minst har vi katolska kyrkan och påve Innocentius den tredje i Rom. Organisationen har stort intresse av att sprida kristendomen och kyrkans makt så långt ut i världen som möjligt. Påven styr kyrkans arbete via sina biskopar som finns lokalt i de olika länderna. Hos oss finns biskopar i både Östergötland och Västergötland. Men biskop Lambatunga är Uppsala-biskopen som omnämns i den här historien. År 1195 eller 1196 dör kung Knut Eriksson av naturliga orsaker på sin kungsgård Eriksberg i Gäsene. Då ingen av Knuts söner är gammal nog att ta över tronen tar man under Birger Brosas förmodade ledning hem Sverker den yngre som får ta över tronen efter Knut Eriksson. Sverker och Benedikta tog sig an sitt nya uppdrag som regenter med stor energi. Sverker ville se ett mer centraliserat styre där stormännen får mindre att säga till om och den katolska kyrkan kopplas tätt ihop med kungamakten. Något som den nya påven Innocentius den tredje i Rom och biskop Lambatunga i Uppsala tycker är goda nyheter. De blir förstås hängivna Sverkeranhängare. Av förklarliga skäl knorras det en del i stormannaleden. Men från Näs slott på Visingsö styr Sverker den yngre landet i den nya riktningen tillsammans med den gamla jarlen Birger Brosa. Knut Erikssons dotter Sigrid gifter sig med Brosa-släktens Knut Jarl eller möjligtvis dennes bror Magnus Broka. På så vis får erikarna in en liten allians med den mäktige gamla jarlen. Men 1199 dör Sverker den yngres danska hustru Benedikta. Och han gifter om sig med Ingegärd, Birger Brosas dotter. Plötsligt har det politiska landskapet ändrats. Inom ett par år föds Sverkers och Ingegärds son Johan. År 1200 dör Birger Brosas son Filip i Norge, han som var jarl. Och några år senare, år 1202, dör Birger Brosa själv på Visingsö. Birgers änka beger sig norrut till Närke, där hon ansluter sig till Riseberga klosterorden. Hon är en av dem som kommer undan lindrigast i den här berättelsen. Samma år dör också Knut den sjätte av Danmark och efterträds av sin bror Valdemar. När de här förändringarna har lagt sig utnämner Sverker den yngre en ersättare till Birger Brosa. Någon måste ha den mäktiga rollen som Sverkers jarl. Erikarna anser sig stå på tur, men istället utser Sverker sin knappt ettårige son Johan till jarl. Nu börjar erikarna se att de manövrerats ut mer eller mindre helt och de är inte nöjda med all den makt som koncentreras till Sverkers händer.
De börjar samla andra missnöjda stormän runt sig och rusta för krig. Men detsamma gör Sverker. Nu börjar ättefejden ta fart igen. Den 14 november 1205 sätts situationen på sin spets. Vid Älgarås drabbar Sverkers och Erikssönernas styrkor samman i ett mindre eller större slag. Det är inte känt hur stor sammandrabbningen var. Utgången är däremot mer känd. Den var förödande för Erikarna. Tre av bröderna dör. Erik Knutsson lyckas med nöd och näppe fly till det norska hovet, där han får en fristad hos Norges kung Ingeborgsson och hans jarl Håkon Galen. Knut Birgersson Brosa blir Eriks jarl i exil, och hans bror Folke Birgersson blir jarl åt Sverker den yngre. Ganska listigt av familjen Brosa. På det här viset har man ett ben i varje läger. Sverker sitter nu med stöd från det danska hovet och katolska kyrkan på en mycket säker tron i Sverige. Men har också en mängd missnöjda stormän som ser mer och mer av sin självbestämmande rätt försvinna. Biskop Lambatunga dör. Istället tillträder biskop Valerius år 1206 med påvens godkännande från Rom. Nu börjar det se riktigt bra ut för Sverker. Under 3 år samlar Erik Knutsson manskap och stöd för sin sak från exil i Norge. I januari 1208 drar en här med mycket norskt manskap från Ingeborgssons Birkebeinerne ut i härnadståg mot Sverker. Vid Lena utanför Tidaholm drabbar de 2 stora härarna samman. Sverker har fått mycket stöd från danske kung Valdemar och sin före detta svärfar Ebbe Sunesson Vide, som för Sverkers 18 000 man starka här. Det är den största armé som skådats i mannaminne, med gräddan av danskt rytteri som ställer upp mot Eriks 9 000 man. Slaget blir ovanligt blodigt och till slut avgår Erik med segern. Men den är dyrköpt. Eriks jarl Knut Birgersson Brosa dör i slaget, tillsammans med Sverkers svärfar samt dennes bror. Folke Birgersson Brosa överger Sverker och tar över sin brors plats som jarl vid Erik Knutssons sida. Sverker och hans familj får fly hals över huvud till Danmark med biskop Valerius i släptåg. Efterverkningarna från slaget vid Lena blir stora. I Sverige finns nu en kung på tronen som har stort stöd av landets stormän. De får nu bestämma mer själva över sina olika landsändar. Men Erik Knutsson saknar stöd från påven som nekar att kröna honom till kung av Guds nåde efter slaget. Danske kung Valdemar är trött på eländet i norr och har blicken riktad österut och andra krigsföretag. Att ha förlorat Videsläktens ryttare var säkert ingen glad nyhet. Sverkers ställning vid hovet var antagligen inte särdeles god efter förlusten vid Lena. Många adelsfamiljer hade mist nära och kära. Alla parter befann sig i någon form av limbo. 1210 har till slut Sverker lyckats skrapa ihop en ny här och i juli tågar han norrut mot Sverige. Erik möter upp vid det ännu inte lokaliserade Gastilleren. Slaget är troligtvis mindre, men det blir helt avgörande. Sverker dör i striderna, tillsammans med Eriks jarl, Folke Birgersson Brosa. Sverker begravs i familjekyrkan i Alvastra. Biskop Valerius, som står ensam kvar, blir tvungen att kröna Erik Knutsson till kung och blir också den första biskopen i Sverige att kröna en kung av Guds nåde. Erik gifte sig dessutom med danske kung Valdemars syster, Rikissa av Danmark. Därmed är freden säkrad mellan de 2 rikena. Så avslutas den mer än 100-åriga fejden mellan Erikarna och Sverkrarna. Nu kan man tro att allt är frid och fröjd för Erik, men säg den lycka som varar. Eriks regeringstid blir inte långvarig. Han dör i feber på Näsborg 1206. Senare begravs han i Varnhems klosterkyrka precis som sin far. Efter Erik tillsätts Sverker den yngre son Johan Sverkersson när han är i tonåren. Han kallas Johan Barnsker i äldre västgötalagen, vilket betyder barnslig på dialekt. Men han dör också på Näs av naturliga orsaker efter 6 års regeringstid.
Johan, som är den sista i den sverkerska ätten, efterträds av Erik Knutssons son, Erik Lesbo Halte, som nu växt till sig. Han regerar under förmyndare under sina uppväxtår. Han blir avsatt och blir återinsatt några år senare. Erik regerar därefter ända fram till år 1250, då han dör barnlös i Sotsäng. Erik Lesbo Halte blir den sista av erikarna och han begravs i Varnhem. Därefter tar ett nytt kapitel vid i Sveriges medeltid med Birger Jarl. Men det är en helt annan historia.